run by Niang. And De Gea with a critical save there. Svårt att hålla undan för Stefanelli och AIK nu på den här kanten i den överlinjen. Är det fortfarande i spelet så kommer det skott och vilken räddning av David Osten. Det är en otrolig räddning att han får ner högerhanden där. AIK får höra. And Salah goes for the rebound, but what a remarkable save as well from Areola to deny Diogo Jota what would have been a... Sorry, if it's gonna make you feel better, cause I need an army just to try and make you surrender. Just leave it, come on, leave it shut. You keep it, you just keep it up. I'll tell you I'm sorry, but it'll never make you feel better. Let me try and explain.